nu. Ja, det här är alltså tävlingen Bläckfisk Whisky. Vi är långt ute på det thailändska havet. Vi har några jävlar som står där. Ja, till och med piraterna. Där borta är de. Snor all våra fisk. Men vi ska dricka whisky med bläckfisk. Det är det vi ska göra. Om Christian vågar... Eller? Vänta, filma. Får vi se om det är någon bläckfisk i den här först? Det är ju bläckfisk igen. Squid whisky. Mm. Det är gott. Vad smakar det? Kolla, grabbi. Eller vad säger du? Det är inte den som spottar i glaset. Alltså. Mm. Kolla, han kommer inte vägen. Jag dör. Det var inte det godaste. Ja, det var ju värre leva hals och hitta. Det är svårt. Och hela öknen. Han spyr. Han halsar den där jävla. Nej fan. Vänta, vi tappade ut den viktigaste ingrediensen här, alltså. Bläckfisken. Alltså. Ja. Det är ingen mer bläckfisk whisky på mig. Nej, inte med heller, fy alltså, fan. Alltså, vet du hur fort bläckfisken sätter smak på whisky? Så in i helvete. Det märkte vi nu.